Men först så ska vi berätta att eh, TV4-profilen Henrik Norlén har varit med om en obehaglig bilolycka. På Instagram Så berättar skådespelaren själv att, eh, att, eh, han berättar själv om kraschen på sin Instagram. I olyckan inträffade på Vätternleden nära Jönköping och Henrik Norlén är känd från bland annat operan Skilda världar Johan Falk-filmerna och nu senast även TV4s dramaserie Syrror. Expressen har ju förstås talat med Henrik Norlén om olyckan. Då var han på väg till Göteborg från olycksplatsen. Han berättade då att han mår bra men att han förstås är lite skärrad efter det som har hänt. Att han därför fått ett adrenalinpåslag och nästan blivit trött efteråt.